Jag ska läsa Göta Petters och Teskedsgumman. Det var en gång en gumma som la sig och sov på kvällen, liksom gummor brukar göra. Och dagen därpå vaknade hon, liksom gumman brukar göra. Men då hade gumman blivit så liten som en tesked, och det brukar ingen gumma bli. Göta Petter, sa teskedsgumman till sig själv, för hon hade ingen annan att tala med. Ja, nu när jag blivit så liten som en tesked, så får jag väl rätta mig själv därefter. Hennes man arbetade ute på åken och la alla hennes barn var vuxna. Nu råkade gumman ha väldigt mycket att göra just den dagen. För det första skulle hon städa huset. Och för det andra hade hon lagt stortvätten i blöt. Och för det tredje skulle hon laga pannkakor till middag. Först måste jag se till att jag kommer ur sängen, som gumman och tog tag i ena kanten av täcket och rullade in sig. Och rullen blev större och större. Och till slut så trillade hela täcket i golvet och gumman kravlade sig ut och hade inte slagit sig ett enda dugg. Nu skulle gumman göra rent i huset och det var inte svårt. Först satt hon sig vid råtthålet och pep och då kom råttan fram. Gör rent i alla skrymslen och vrår, sa gumman. Annars skvallrar jag för katter. Och råttan gjorde rent i alla skrymslen och vrår. Sen ropade gumman på katten. Kisse, kisse, slicka alla koppar och fat rena, annars skvallrar jag för hunden. Och katten slickade alla koppar och fat rena. Sen ropade gumman på hunden. Hör du hund, bädda sängen och öppna fönstret så ska du få ett stort ben att gnaga på, sa gumman. Och hunden kom och gjorde som gumman sa. Och när han hade gjort det satte han sig och viftade på svansen så att förhustrappan blev fin och blank som en spegel. Du får hämta benet själv, sa gumman. Jag har inte tid att passa upp på folk och fä. Och så pekade gumman på fönsterbräden och där låg ett stort ben. Sen skulle gumman börja med stortvätten. Nu var det så att gumman dagen förut hade lagt kläderna i blöt i bäcken. Men bäcken var nästan torr. Och gumman satte sig ner och gnällde. Nog har jag levt både länge och väl, sa gumman. Men aldrig har jag sett en sådan torka kom nu. Kommer det inte en regnskur snart så blir det både mixväst och elände. Detta satt gumman och sa om igen. Till slut blev regnmålen så arga att det bestämde sig för att dränka hela gumman. Men gumman bara satte sig under en växt som kallas för stormhatt. Och där satt hon och hade det lugnt och skönt. Medan regnet plaskade mot marken och tvättade alla kläderna. Sen satte sig gumman och gnällde igen. Nog har jag levt både länge och väl, sa gumman. Men aldrig har jag sett en sån usel sunnan vind som vi har nu för tiden. Jag är säker på att om sunnan vinden kom så är inte Karl till att blåsa iväg mig upp i luften fastän jag är så liten som en tesked. Det där hörde sunnan vinden och den kom. Men då hade gumman kravlat sig in i ett tomt gryt. Och nu låg hon där och såg på när sunnanvinden blåste upp alla kläderna på klädsträcket. Sen satte sig gumman ner och gnällde igen. Nog härligt både länge och väl, sa gumman. Och förr i tiden då var det så att solen brukade tina fram ibland. Men nu för tiden har solen mist sin makt. Och då är det visst och sant. Det där hörde solen och blev alldeles elrör och skickade iväg några strålar för att gumman skulle få solsting.
Men då hade gumman redan kilat in i huset igen och satt och siglade i diskhon på ett kaffefat. Och under tiden torkade alla kläderna i solskenet. Ja, och så var det middagsmaten, sa gumman. Om en timme kommer min man hem från sitt arbete. Och då ska det stå 30 pannkakor på bordet och därmed basta. Nu var det så att gumman redan hade gjort i ordning pannkaksmest till en tillbringare dagen förut. Och nu satte hon sig bredvid tillbringaren och sa: jag har alltid tyckt bra om dig och jag har sagt till alla våra grannar att maken till tillbringare fanns inte. Jag är säker på att om du verkligen ville så kunde du gå ända fram till den elektriska spisen och slå på trean med handtaget alldeles själv. Och det gjorde tillbringaren. Sen sa gumman: jag glömmer aldrig den dagen när jag köpte min stekpanna. Det fanns många stekpannor i butiken, men jag sa: får jag inte den där pannan som hänger alldeles ovanför expediten så får det vara för maken till den stekpannan som finns inte i hela världen. Och jag är säker på att om jag råkar riktigt illa ut en gång så kan den pannan hoppa upp på kokplattan alldeles av sig själv. Och det gjorde pannan. Och när pannan var tillräckligt varm lutade tillbringaren på sig lite och så att det rann och smet ur pipen ner i pannan. Sen sa gumman: jag läste en gång en saga om en pannkaka som kunde rulla på väggen och det var den dummaste saga jag någonsin har läst. Jag är säker på att pannkakan här i stekpannan kan vända sig själv i luften om den bara vill. Och pannkakan blev så stolt att den gjorde precis som gumman sa. Och tillbringaren vickade på sig och stekpannan fräste. Och innan timmen hade gått så låg det 30 pannkakor på fatet. Då kom hennes man hem. Och i samma ögonblick som mannen öppnade dörren blev gumman lika stor som hon brukade vara. Och så satte de sig båda två och åt. Gumman berättade ingenting om hon hade varit lite som en tesked. För sånt brukar inga gummor berätta. Det var Göta Petter, sa teskedsgumman.